att det är Oskar Olsson som är fokus. Jajamensan, vi ser som drar en bil vid sidan om. Det är Hansen där på. Och det är Hansen som har med i tankbollen som skjuter på. Oskar Olsson som är ledningen. Då är det Robin Gustafsson. Ja, vi är... Vi är på en rannsjöplatsen. Där har vi den bästen. Vi får inte chansa. Och så har vi då Olle Hansen och som tankbollen. Ja, det är tack ifrån